tja och välkomna till en ny video idag. Idag är vi ute och filmar lite till vår andra kanal, Mats Max. Jag lägger en liten länk här uppe till det. Och ja, Mats är med mig idag. Hallå! Så, detta är början på en ny vlogg. Så nu kör vi igång. Då har jag precis kommit hem ifrån den lilla vandringen som jag och Mats gjorde. Tänkte jag skulle laga lite lunch. Så får vi se vad som händer härnäst. Några timmar senare. Nu ska jag åka till Boxholm och ta lite bilder på ett par bilar. Så ja, ni får se en liten filmsnutt här på hur det blir. Nu är vi i garaget i Boxholm och kika till lite hur det går här. Jep. Nej, du tänker inte. Lisa fixar lite, hon är lite kameraskygg hon idag, men det kommer sen. Det är bra i coronatider här. Ja, det är väldigt bra i coronatider. Här är gemenskapen varm och kaffet är varmt och bullar finns på bordet. Mm, ja, bullarna är fan nice. Folk är nöjda och skrattar och glada. Ja. Speciellt hon. Jag är glad hela tiden. Jag är aldrig arg. Bara ibland. En sak vi måste prata om innan vi avslutar videon. Man får tänka på att de här videoklippen är ju tagna under flera tillfällen. Och därför kan det se ut som att det kanske inte är så lämpligt just i dessa tider. Men bara för det så ska man inte ta och stoppa sig själv för att sitta hemma och redigera lite.
Men tycker ni videon är bra så glöm inte att ge en tumme upp. Och glöm inte att trycka på prenumerera. Och när ni gör det så klicka på lilla klockan så att ni får notiser när jag lägger upp nya videos. Så får ni ha det så bra. Hejdå! Made of glass, it seems you're shattering, shattering the